You have interfered with our affairs for the last time. Sinatra. I am literally in the air right now, wrapping up a store. This first class, I am so new at this. Used to ride a metro, let us hit as retro. Like the infrareds on my feet, baby, let's go. Sinatra, what they know me by, logic what they call me. Gotta catch a flight, but the fans wanna stall me. Life of a dawn, change just gone. Always in the lab with the fresh kicks on. I'm at the NGM, breaking MCM. Bobby Socks on my arm, it's only 10 p.m. Got a rat pack with me going ham at the hotel. Name brand, everything. Yo, bam! All right, allihopa. Tjena, tjena. Jag och Joppe, vi har fan tagit oss hela vägen till New York. Nu är vi här. Här står vi. Här står vi. Det känns jävligt bra. Ja, vi har krigat igenom oss en 8 timmar lång resa hela vägen hit. Så, vänta. What the fuck? The one and the only. Jag råkar vara i trakten. Jag tror ingen hör något med den jävla skiten som pågår i bakgrunden. Klockan är i alla fall 11 på kvällen. Vi landade precis i New York och vi kom precis hit. Det är första gången jag är i USA. Det ska bli jävligt roligt. Du har varit här tidigare. Inte här. Ja, men inte här. Men det ska bli jävligt spännande. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Nu mår man lite snoppt dock efter resan. Ja, exakt. Men du har ju fan fuskat. Jag har fuskat lite. Jag har sovit. Det är det. Jag och Samuel har hållit oss vakna hela tiden. Det har varit jag har varit vakna i princip i ett dygn. Lite snabbt här då. Vi kommer vara här en vecka och göra lite roliga grejer. Största anledningen egentligen var att åka hit är för att vi vill käka kalorier och bra burgare. Så det kommer ni få se väldigt mycket av. Men som sagt, klockan är väldigt mycket. Vi väntar på vår Uber just nu. Vi ska till hotellet. Så välkommen er till en ny video och hej liksom. Let's go. Bam, bam, bam. Yeah, Alexander Alstedt. That's good. That's you. Yeah. Jag skulle få lite Nocco hit. Amerikansk Nocco liksom. Se de där flaken. Hur fan, det är 10 burkar i ett flak liksom. Och vi ser att det är några riktiga legendariska burkar där som inte finns i Sverige längre. Så vi tänker att vi blir en Tradera när vi kommer hem, eller? Ja, absolut. Alltså perren och troppen där. Det där liksom. Är antikviteter. Ska vi se hur många sängar vi har? Oh, det här är riktigt gammel. Vi tror att det är 4 sängar, alltså en säng var. Alla, alltså vi delar på 2 sängar. Ja, men... Ska vi se lite känsla. Fel håll först och främst. Pilen där. Där är pilen. Spännande. Vad fan var det? Ett sovrum hos. Ja. Välkomna hit. Nu kör vi. Vi är 4 pers och det är en säng. Hur är tanken här liksom? Where are you guys going? That's my sister, what can say? She's your 22nd, it's your 22nd. It's my birthday. Happy birthday. Yeah, she's a birthday. Yeah, so where should we go? Wait, Mustang Carries. Mustang Carries, I'm telling you. Wait, I'll give you some places to go. It's my first time here, I've been here for like 1 hour. Are you French? Wait, Swedish. French? No, Sweden. Oh, you're from Sweden? Yeah, came here for the calories, to be honest, and your burgers. Oh, you like the burgers? Yeah. My buddy from France, he plays on my rugby team. He has a buddy in Sweden. He came over here and the exact same thing. Okay. Burgers and french fries. I heard the best burger in the world is Emily Burger. Emily? Is it over Manhattan? Is it Manhattan? No, yeah, I think it is. You're gonna get a great burger from here in New York. Manhattan. It's my birthday! She's 22. She just yeah. Insane. I hope you guys have an amazing trip here in New York. Thank you so much. Så här ligger det till. Vi behöver mat. Vi ska gå in på någonting som heter... 99 cent fresh pizza. Ja, här får man 2 pizza sizes och en burk läsk för 27. Det är 2,6 dollar. I'll take 2 sizes. Ska vi testa om Dr. Peter är? Jag har inte druckit Peter på många år. Alltså. Det var så jävla oklart vad vi beställde. Kan vi öppna den där bara? Kundupplevelsen var ungefär alltså 0 av 10. Jag kom in och bara, 2 sizes. Åh, fy helvete. Vad är det här? Här har vi. Ja, men det är bra. Det är ostigt alltså. Ja, det är det ostigt. Pizzan var fan jävligt bra. 78 spänn gick allt på. 4 drickor och 4 stora såna här slice. Det är bra. Och vi skulle. Vi ska dit då. Vi ska försöka lite frukost. Och jävlar vad nostalgi. Eller vad säger du? Ja, alltså det här är så jävla god. Ja, det var inte långt vi skulle gå. Okej. Okay. Ja, men Joppe, om du väljer ut något riktigt jävla... Egg and bacon bagel. Oh, den här då? Breakfast egg wrap. Jag tror inte att vi ska gå så mycket på bilderna sånt där. Det är nog stock. Okej, det är klickbait. Ja, det är klickbait. Want cheese? Yes. Thank you. Not cheese? Thank you. Thank you.
All right, guys, yo, you miss, all right? Thank you. Tycker ni att jag ska köra på lite sån här pling? Kom in. Ja, det är klart, så fan. Det är så salt i det här landet, så. Ja, okej, okay, ja. Det, du, jag vill ha en del. Djup. En frukostburgare. Det är ost. Det är ägg. Det är bacon. Det är bröd. Det kan liksom inte bli fel. Det är jävligt bra. Åh jävlar, den här var djurig. Den här var riktigt djurig. Smakar ju allt annat än death liksom. Ja, vi tänkte faktiskt köpa våra biljetter i alla fall. Är det kontanter som gäller eller vågar man swipa in kortet här i frågan? Oh, nej, här är JFK, vi är här. Exakt, här är JFK. Ja, det är det. Här har vi en konung. Go here, superstar. What do we got? I'm the naked cowboy. I'm keeping it real for the Swedish. I'm the naked cowboy. Keeping it real for the Swedish. Jag kan ta en picture with your little sister. Hey. Han har ju stått ute i snön och grejer också. Vilken jävla grabb. Hey, what is this? This is a Swedish snaus. Swedish snaus, and it's called Knox? Knox Strong White. Okay. I'm the naked cowboy and I'm enjoying my Knox. Knox. Not only took off my pants, it took off my socks. Socks. Knox, get it on. But is it the same or is it real? It's tobacco. So that's got tobacco. This doesn't have tobacco. I've done that before. I even smoke weed, a little cigarette, but I don't know. Sometimes I do that. I'm like, oh. Åh, han har visat mig igen. Det här är införet. Alltså nu värmer vi upp inför den stora dagen. Det kanske borde närma till kameran här, men grejen är att en video som vi kommer göra här när vi är här, det är att vi ska testa de bästa hamburgersvangerna i hela världen. För de ligger här i New York. Det är Emily Burger som är rankat ett i hela världen. Och det är inte bara av Burger Dudes i Sverige som har rankat det ett, utan det är andra reviewers från hela världen som också säger det. Det kommer vi köra på typ torsdag och fredag. Så, men nu är det på Active Five Guys, så ska bara käka lite lurre liksom. Och det är ett vanligt burgarhak som... Ja, men rätt chill liksom. Det står ju kalorierna och grejer här, alltså allt innehåller. Det är skitbra till vår kalorikärnesvideo kan jag säga, också i slutet av veckan. Jag käkade Five Guys i London med Alpsi för något år sedan. Då byggde man på en dataskärm vad man vill ha. Men här verkar man gå fram och ordra. How are you? I'm fine, how are you? I'm good. Okay, nice, good. Bacon cheeseburger. 4 bacon cheeseburgers. What toppings or condiments would you like on the burgers? Mayonnaise. On all four, mayonnaise? Yeah, no problem. And any other toppings or condiments? We can take some mixed fries if you have it. We have the regular fries. Jag vill bara ha en burgare med jävla massa ost på. Mat. Mayo challa. Det är nog min. Det är hon. Du får en likadan. Men tog du jalapeno på din, Joppe? Ja. Ja, du tog det också. De menade verkligen cheeseburger när de skrev cheeseburger. Kolla här. Hallå. Det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Det är snabbt. Det är liksom... Det är det som är grejen. Och den här är mjuk och liksom kladdig. Det är liksom en stor massa som du äter. Flottig, det är bra. Lite mer salt. Det är inte, stekytan är inte wow, men det är bra. Jag är så jävla hungrig. Jag är typ helt borta. Ja, men det här är Five Guys alltså. Vi kan inte jämföra med liksom ett bra burgarställe. Det är snabbmat liksom. Jag tycker det är nice, så de smashar här liksom. Okay. Det är bra. Pommesarna, vad tycker du om dem? Jag har inte kommit hit. Det är bra. Ja, nice. Jag har min saltpris. Vänta. Shaken. Oh ja. Oh helvete. Så men du skulle gymma då. Nu sitter du här med en Oreo-shake i käften. Ja.
Jag skrev med Gymshark, jag skrev med någon Nocco-grabb härifrån. Gymshark håller på att kolla upp ett gym. Nocco-grabb har inte svarat mig på 1,5 dygn. Och det är min ursäkt till att gymma. Men vi såg ett CrossFit-gym på vägen ut. Och vi gick inte in. Nej, verkligen. Eller vill du dra dit kanske? Jättegärna. Ja, jättegärna. Ja, du har ju gått över dit, eller? Ja, exakt. Ja. Jag har ju transferat. Gjort en transfer. Ja, konverterat. Då blir vi vegan också. Vegan har också blivit. Jag är en ny människa. New me, new year. Fem grabbarna får ändå en bra rating av mig. Jag försöker jämföra det lite med så här BK, Donke, Max och så vidare. Passmasher om det är bra. Absolut. Kanske lite dyrare, men det är så här. Den lilla extra pengar man lägger så får man fan jävligt mycket bättre mat liksom. Så är det helt klart att likea mig. Åh fy fan vad en knarkare som jag har gått. Jag kunde inte... Han var inne på Five Guys förut och han blev utslängd därifrån. För han låste dörren. Det var en Black Ops zombie-känsla. Ja, eller hur? Ja. Och typ såhär Jokern i Batman typ. Lite sån känsla också. This fucker scrimmage. Guess I said it too fast. I guess you didn't get the image. Yeah, you crossed the line with me like you. Vi har tagit oss hela vägen till jag vet inte riktigt vart vi är. Vi ska kolla New York. Ja, exakt. Så nästa New York. Vi ska kolla lite hockey. Vi fick lite biljetter av Alexander Holtz. Tack så mycket för det. Så vi ska se New Jersey Devils mot Blue Jackets. Exakt. Så är det. Och vi hejar ju på New Jersey, såklart. Tyvärr spelar inte Holtz ikväll. Men jag tror han kanske är här med Klara och kolla matchen då. Vi får se om vi träffar honom där inne. Men det ska bli jävligt intressant. Jag har varit på en NHL-match innan. Och det var i Sverige. Aldrig varit här. Så det är väl inte konstigt då. Ni då? Kan du mycket om hockey? Nästan ingenting. Jag frågade precis hur offside funkar i hockey. Och någonting om icing. Nej, fotboll med min grej. Men det ska bli kul. Lite slagsmål. Ja, men det hoppas vi alla på. Jo, men jag har kollat en del hockey. Kollat lite på Madison Square Garden tidigare faktiskt. Men nu är vi här. Här har jag inte varit tidigare. Vi kollar om vi kommer in med kameran. Det är en challenge. Nej, men det var lite plingring och komma in. Alltså, kameran var lugn. Men alltså, biljetterna och så vidare. Så att jag har 7% på luren. Det gjorde lite mer skakigt. Men det är kul när det händer lite grejer. Kommentarer på det. Det är aldrig lätt med Samuel. Men det löser sig alltid i alla fall. Riktig supporter bakom oss. Han är helt inne i gamet. Han säger åt spelarna vad de ska göra och inte göra. Så, det ser inte ut som att de lyssnar på honom, men... Hey, good team! Ja, ni hör ju. Ja, det är 1-1 står just nu. Det är bra. Klockan är 37 nu, så intressant. Jävligt intressant. Vi har... Va? Hej, hej, hej. There we go! Det är du David nu med detta. Det är fredag då. Vi ska checka in på... vad heter det? Roxy Hotel. Vart är vi någonstans? Du har lite bättre koll på det. Mellan Tribeca och Soho. Soho lite mer specifikt kanske. Här har vi en Sauvignon Blanc. Årgång 1978. Lite torrare druva. Bra väder än sommaren. Lite inslag av aprikos och päron. Fräsch. Med en liten touch av sötma. 1978 var ett väldigt bra år. Och det intressanta är att året efter var ju betydligt sämre. Så att det är ett extremt fint vin det här. 78 var ju ganska spetsig. Annars brukar den vara ganska lite mer klubbad. Vad folk ofta glömmer bort är att den har väldigt rund underton just den här. Och det tycker jag ofta inte nämns i vissa sammanhang. Ett av de bättre åren skulle jag säga. Men vadå, du ska fan inte knacka ner på 79? 79 fall inte med i smaken. Inte? Nej. Det är favorit för mig. Den var lite för bitter. Ofta så trampade de ganska hårt. En mustighet som du sällan hittar.
Vad är slutsatsen till det här då? Slutsatsen är att det är ett väldigt kvalificerat vin. Bubblorna är krispiga. De faller av tungan väldigt behagligt. Fan. Nu jag tänker efter. Var det 78 vi fick? Nej. Eller var det 76 kanske? Vad får du nu då? 1 av 10. Vinet? Mm. Det får en 8,5. 8,5, det var bra. Jag föredrar ju öl egentligen, men det kan vara lite trevligt att dricka sådär. Förra stället så frågade de ju när vi skulle checka in, typ så här klockan 1 på natten. You want red wine? Och jag bara, no. Fan, skulle du ha rödvin för nu? Får jag bara säga en sak? Ja, säg en sak du. Fan, vad mysigt att vi får ligga bredvid varandra. Ja. På förra hotellet så fick jag och Oskar sova i en bäddsoffa. Fast. Med en filt som tycker... Ja, jag vet. Oskar fick inte sova i bäddsoffan, han fick sova i en stol. Vi var ju efter en väldigt oturlig Wheel of Fortunate, eller vad fan det heter. Vi snurrade ju snurran liksom, och det... Jag hade tur där, men nu får jag en sova med varandra, så nu ska jag gottgöra. Vi fick ju två tecken, så vi ligger ju inte jämte varandra, vi ligger ju på lager liksom. Direkt när jag tagit så här glaset, han bara, vänta, är ni fyra stycken? Jag bara, ja, han bara, har ni ett rum? Jag bara, ja, okej, vill ha två till nycklar? Oh, jävlar vad grejer det var här! Gud, den skiten som de inte var på. De swipade ju Samens kort där, så att här kan man ju liksom göra vad man vill. Han litar på. Mycket smör och fett på den här jäveln. Mycket ost. Årgången på denna pizza. Den har kanske legat någon minut för länge, men den ser fin ut. Krisp. Vad har den för former i smaken? Ost. Den är rund eller fyrkantig? Den är flottig, rund, oljig, smörig. Kolla, åh tack. Nu ska vi lite donuts också. Måste vi testa Dunkin Donuts här. Så nu kliver vi in och ska forma igång. G&G. De har ju annat än munkar här också, ser jag nu. Jag har lite storytime. När jag var i Florida, när jag var typ 13. Jag var tjock som fan. Kanske 90 pannor liksom. Flottigt hår. Så vi drog in på Walmart. Och så köpte vi 16 pack donuts. De var väl inte så här stora. De kanske var halva som på Dunkin Donuts. Så de var kanske så. Och så handlade vi lite. Så hoppade vi in i bilen. Jag och familjen. Min syster och min mamma och pappa. Och så kanske vi hade kört i 10 minuter eller sådär. Och så säger mamma. Kan man få en donut? Och då hade jag ätit upp alla 16 i baksätet. Ja, så att jag har en bra relation till munkar alltså. Vi ska ta 10 som han sa. Han bara förutsatt att det skulle ha 10 stycken. Mm. Åh, det är som att du försöker en familjepizza. Vi ska gå till hotellet och käka. Man kan inte sitta där och käka, det är så jävla lökigt och det är jättelitet. Det här är liksom vår lunch. Klockan är 16:30. Så det är jävligt sent. Och här är vår efterrätt. Och alltså jag vet inte fan, jag kommer få en blodpropp snart. Jag har käkat så jävla dålig mat. Det är frukost, lunch, middag och nattkäk. Alltså, 4 dagar av nu. Nej, jag tror inte ni fattar. Det är helt sjukt. Alltså, min kropp är inte van vid det. Och jag har inte gymmat någonting. Men Joppe, vi har ju dock sett en reklam nu på tvn flera dagar av här. Så vi tänkte köpa med oss en grej hem här från USA. Vad var det för något? The Tummy Tucker. All in one solution for losing weight in just 7 days. Du sätter på liksom en, som en korsett. Och så smörjer på en smörja. Och den här smörjan bränner fett automatiskt. Alltså, du bara sitter i soffan. Och den bränner fett. Och det så här glittrar lite, ser man på reklamen, när den bränner fettet. Du behöver inte ändra din diet. Du behöver inte träna. Utan du behöver bara på den här Tummy Tucker. Såg mig själv i spegeln idag. Och jag kan säga att jag har blivit fläskig. Efter att ha dietat i ett år. Så att det är bara... Nej! Jag vill inte! Den blåste bort! Varför var den där så tjock? Det här är 99 cent pizza. Det här är bra på det. Jag gillar att Joppe tar en egen kartong och sätter sig i sängen med den. Alltså jag vill inte att någon ska störa mig när jag äter. Men jag vill ha mitt, jag vill äta min takt, jag vill kunna äta upp utan att känna att jag tar någons mat. Nu har jag mina pizzor här, det här är mitt. Ja. Den här motherfucken, den är min. Men ingen rör den. Lite efterrätt. Oh. Jag får en close-up på den här, glansen. Glansen. Ja, absolut. Ja, kom igen. Flott på baksidan. Kolla igen, brickan var liksom. Då kan jag få en sån där bock också. Här, klart du ska göra det. Här vill man ju nästan om man klämmer på en donut.
så vill man ju liksom att det ska sippra ut lite fett i liksom porerna nästan. Alltså det ska liksom, du ska klämma, kunna klämma ut lite olja. Jag är inte så bra på munkar alltså. Och det är ju smet här också. Alltså vi har inte fått diabetes efter den här resan då. Ja, jag känner också, det var inte. Ja, det var en bra lunch grabbar. Baby girl, I know you wanna hit it all now. I'm a playboy like Sinatra. See the evil eye, every time we pull up. Talking about the face, but that's not us. You know you can call me Dundada. Vi är på väg till Stadium Guds i alla fall. Vi ska kolla in lite dojor och så vidare. Där, det är en känd affär. Tänk dig sånt typ Stock X fast i en butik. Liksom. Nu kanske jag har helt fel här, men jag har aldrig sett det här. Jag hörde bara att dra dit när ni är här. Jag har hört att det är jävligt overpriced på skolan och grejer där inne. Men jag tror det kan vara coolt att bara spana in liksom. Sen om det blir något kopp eller ej. Ja, vi väntar och ser. In här. It's a bitch so sad for all my scrimmings. Any man you all doing my soul. Head up to your ass, made a nose. Ran up back fat, I can't catch it. So how about the cemetery, this is pressure. Vi fick inte filma det inne, men det blev ett köp i alla fall. Det blev en jättesnygg baseballjacka från Stadium Goods som de har gjort egen. Jag vill ha en sån här, du vet, mobbarjacka. En amerikansk mobbarjacka. Så här har vi den. Här är i alla fall. Passa er små barn. Exakt. Nu behöver jag bara en sån här keps. Direkt när vi kom in sa om det. Vad ni gör, filma inte här inne. Men vi har lite exclusive footage från kassaprocessen. Exakt. Joppe filmar lite och du filmar lite där. Ja. Så det finns lite grejer på Snapchat. Ja, jag visste inte ens att man fick filma, så jag tog upp kameran och filmade. Ja, det var ju det jag gjorde. Jaha, du har? Okej. Okay. Ja, men vad bra. Nice. Ja, varsågod. Då fick du se lite. Okej, ja men då så. Det är en takeaway liksom. Hade man kunnat spela dem, titta. Vi letar ju efter någonting nu. Sampe som är lite harig och sådär. Vi känner att han liksom ska känna att han kommer bli sjuk. Det är så kulinariskt vi vill ha det. Vi vill vara liksom i Kina. Vi är ju i Chinatown. Exakt. Så att vi vill ha liksom det mest sjukaste vi kan hitta. Det här är ganska sjukt liksom. Eller det här är ändå lite. Det är en bra start. Det känns bra. Men vi spanar vidare lite tills vi hittar någonting som är liksom. Vi känner att spännande. Kong Sik Tong. Det har ju Kong i namnet liksom. Och jag brukar säga det. Så det kan inte vara dåligt. Jag vet knappt vad jag har fått in. Det här förstår jag väl typ vad det är. Vad är det här för någonting? Axel, du valde lite roliga grejer. Några fried buns. Okej. Okay. En munk eller? Nej. Vad doppar du? Vanilj kanske. Är det en efterrätt eller? Nej, det är en förrätt. Det är jättevarm. Den var varm. Ja. Och vad var det för kräm? Vanilj. Vad var det? Nej, det är en förrätt. Den där kärnan. Det var jättegott. Ja. Det var jättegott. Förrätt? Nej, lite far. Nej. Men efterrätt absolut. Efterrätt, tanke donuts. Absolut, hade passat, tycker jag. Jag har enormt ägg. Jag försöker översätta. Saltigt ankägg. Stort saltigt ankägg med räkor. Nej, stora räkor. Och vart det här ankägget är, det vet jag faktiskt inte riktigt. Men det ska vara enormt, för det stod giant. Jag äter en XO Remy Martin beef noodle, fried noodle. Grej. Något har tips om jag tog det, jag vet inte riktigt vad det är. Det är nudlar, jättespeciella nudlar, men något trevligt jag. Med någon beef bara. Jag googlade upp liksom lite bilder på det som stod i menyn. Det här såg bäst ut. Nej, men det var gott. Hur smakade duckägget, the giant one? Alltså det var gott, men det var någonting i det här som var liksom lite mjöligt. Jag vet inte om det var kanske. Det här friteringen typ på de här räkorna är mjöligt. Det känns som att käka sand. Det var ju lite halvosexigt. Ja, och jag fick samma som Samuel för att jag har beslutsångest och har svårt för att välja egna grejer. Vi klev ner här på vårt hotell faktiskt till en liten, vad ska man kalla det, restaurangbar. Yeah, de har uppträtt lite och kört lite musik och så vidare. Någon typ av dansband här, jättemysigt, trevligt. Halpstig och Banne, de är ner i någon grotta, någon källare, typ så här, två våningar under oss och lyssnar på någon så här live jazzmusik. Så också skitnice ut. Men jag jobbar tänkte i alla fall ta en bärs här, kolla vad som händer. Klockan är 22.54, det är en fredagkväll liksom, varför inte, vad fan. Så det är väl det, jag vet inte om Joppe får någon bärs nu, för han hade ingen ID med sig. Jo, men jag hämtar det. Du hämtar det? Ja. Ja, men nice. Men jag vet inte fan om hon hämtar din bärs. Det är 21 års gränsa på alkohol, för de är jävligt hårda liksom. Can I still have children after
för my tummy tucker. Nej, alltså helt stört. Tummy tucker, alltså det är det sjukaste jävla reklamen vi har sett här i USA hela tiden på TV. Det är nog såhär, jag tycker det är så gå in på. De ska is it possible to have a tummy tuck and arm lift at the same time? Arm lift, what the fuck? Is it safe for a third person have a breast lift, tubeless tuck, lip suction and fat transfer all at once? What the fuck? Alltså vad är det för land? Ja, vi sitter här med en trevlig enhet. Alpsig join oss. Tjena tjena, jag och vår kameraman som inte har ett namn där. Vi var på en jazzklubb. Jag köpte en skiva. Sen betalade vi också 1400 kronor. För två drinkar vardera. De kom hit och bara, gissa hur mycket vi betalade för fyra drinkar. Och jag bara, ja men jag bara, okej, nu det är säkert något sjukt. Jag bara, $97 liksom. Alltså vad var det? $140 eller $150 någonstans? Ja, det var $140. Så inte riktigt 1400 kronor. Men nej, alltså, vad fan grabbar. Den här jävla CD:n, den, jag vet inte riktigt vad man gör med CD längre, men... Det är en bra nostalgi-grej du kan ha, det är som en souvenir liksom. Jag själv så satt man på rummet med Joppe och drack bira, och nu sitter vi här och dricker bira, så... Och det gick inte på 1 och 4 kan jag säga. So we're here live from studio, down on the Roxy Hotel in Tribeca. We have John Boykerman here with us. He's a very well-renowned tummy tucker user. John, we have a question to you. Can you give birth to a baby and use a tummy tucker at once? The answer is that you can use tummy tucker in all times. And a question I get all the time is if you can use the tummy tucker cream on other parts of your body. And of course, you can use it on all parts of your body. It's safe and you'll still get the burning, fat burning loss, you know, on all parts of your body. If you want to have like on your thighs, on your ass or on your breast, you can use it everywhere. I can just say from my own experience, this product really works. I mean, I was just so surprised, and I'm just a normal person being, you know. And they twist it like two times, so it gets much tighter. So you take the smallest size and you twist it two times around your head. Excuse me, gang. You have to have permission for Grand Live. Okay, oh, we're just recording audio. It's like a podcast. Sorry. Hello. I want to try out some ice cream. Sure. Which one? Some chocolate. Here you go. Yeah, yeah. This one was really good. Yeah. Really, really good. One something lighter, this one. Mm-hmm. It has a hazelnut paste. Ah, okay. Jag tål inte alltså. Vad lena små? Nej, man går. Is it real chocolate on the wall? It is? It's oil. Oil. So not 100% real. Det här är nog den mest exklusiva glassen jag någonsin har köpt, om jag ska vara helt ärlig. Vi tar den. Jag ställer bara ät hela tiden på direkten. Oh my god. Det är så len. Det är så len i smaken. Och var det 85% eller 87%? Choklad, alltså mörk choklad. Mörk choklad, jag tänker så här, ibland gillar inte det så mycket, men det här glassen var sjukt nice. Det är liksom så len. Ja. Mm. Om ni inte har märkt det så är det typ 7 minus i New York idag. Då käkar man glass. Då äter man glass. Men kolla liksom här. Union Square, kolla fint det. Kolla. Nu visar Oskar där. Prova nu, ser man. Om man jämför det här mot Manhattan. Alltså alla gator där, Fifth Avenue och allt bra. Det är på Manhattan. Är vi det? Ja. Ja, men jag menar liksom, du vet... Ja, AIDS-området typ, Times Square. Ja, Times Square, allt det där. Shit vad det här är mycket lugnare. Det här är lite mer, alltså... Det är vibe. Det här är vibe. Alltså jag gillar det här. Mycket lugnare, skönare. Fett nice. Och det är så jävla trevligt väder också. Så... 10 poäng alltså. By the way, den här glassen kostar 10... Nej, vad var det? 11,85? 84? 100 spänn för en glass på den här. Det är sjukast jag har nog lagt mig av. De testar lite skor. New Balance. Jävligt feta dojer. Det här är 45 år, US 11. Jag vill ha typ... jag tror jag testar de andra. Oskar som inte kan så mycket om skor, eller kanske du kanske kan mycket om skor. Jag kan göra mycket om skor. Ja, vad säger du? Det är ändå på alltså ja-sidan av skalan nej och ja liksom. Vad säger du? Det är ändå på ja-sidan av skalan ja nej. Okej, okay, så det är mer ja nej liksom. Verkligen. Okej, okay. Nej men vi slår till på dem här. Det var väldigt spontant och jag bara, New Balance, vi kliver in och kollar. De är inte överdrivet dyra eller $80 någonting. $80-90. Jag tycker det är ändå ett acceptabelt pris. Så, it's a cool.
Look at the way my chain shine. Soon as I change my state of mind. From a lazy ass boy to a man that's on his grind. So answer my question, did I even mention the fact that I'm living a life that I wanted? I keep it 100, got cash in the bonus. $9. Or yeah, $9 for the vegan. It's vegan too. Oh, that's cool. Look at that. Ooh. Ooh. Saucy. Ooh. Juicy, men den här var vegan. Han är inte vegan. Ja, enligt dem så ska Smash vara, det ska vara the way liksom. Det är det bästa. De säger att det var bättre än Emily också, så det ska bli jävligt intressant att testa det. Det är faktiskt det sista stället vi ska käka på nu. I'm talking Swedish. You guys play Counter-Strike? Yeah, I do. Yes, yes, yeah. You? Yeah, of course. Okay. Of course. Yeah, for the last like decade. Face it? A little bit. I'm not. I'm washed up. So. Okay. You know, or matchmaking, maybe. That's good. Yeah. I'm silver now. Back in the day, I was DMG. You know. It's okay. The NA rankings all fucked. You guys have it easy out there. Yeah, I'm almost a global elite. You'd be like double AK in the fucking US. You just can't rank up past no. It is. People are trolling. Titta här. Vi befinner oss just nu på Wall Street. Vi har kommit hela vägen hit. Det är dock en söndag, men det behöver vi inte nämna. För att just hitta den bästa stocken. Är det krypto och pump and dumpa? Joppe, vad har du för tidigare erfarenheter av det här? Jag har ju års erfarenhet av pump and dump och shorta. Jag har ju suttit i en hedgefondförvaltning i över 30 år. Ja. Så att jag kan ju det. Man får inte ge några finansiella rådgivningar. Så att, vi kniper igen kakålet egentligen. Här har vi den världsberömda tjuren helt enkelt. Som väldigt många vill ta en bild av. Vi tänker att vi skippar det eftersom det är någonting vi ser vardagligen liksom. Hela varje dag. Varje dag. Coolt att vara här då. Coolt att vara här. Ja. Coolt att se punkkulorna. Ja. De är stora. Ja, jo, de var jävligt jävla. De verkar gilla att toucha dem också där. Okej, jag är hundrädd alltså. Vart ska man gå då? Hunden glider in på Wall Street och bara kör alltså. Det är min. Nu snackar vi frulle. Vi får något lite bättre burgas. Frukostställe idag. Oh my god. Wow, jag måste dra en taste på den här. Det här baconet ser helt brutalt ut. Sådär. Sådär. Det där är bacon. Det där är bacon. Och självklart en kopp kaffe på det. Man har ju köpt massa grejer, så nu har man ju bara ännu fler grejer. Den här snubben har 5 av 5 stjärnor på Uber. Alltså jag har aldrig åkt med en sån innan. Du kan inte ha bättre betyg. Du ser många. Kolla bara hur bra han bygger på Minecraft liksom. Ja, shit, han bygger bra alltså. Han har 11 362 resor. Ja, det är helt sjukt. Och så, alltså han har bästa betygen någonsin. Ja, det är helt stört alltså. Det är bara en massa matställen där vi ska bo liksom. Det känns så jävla självklart. Det är stor under the staircase. Under, exakt. Alltså det är så mycket stuff alltså. Man blir prankad på Airbnb sedan liksom. Det har inte hänt mig riktigt, men det har hänt folk vet jag. Så, tänk så här boendet skit alltså. Och kolla brasan. All right, då är vi här. Vårt tredje och vårt sista boende. Det är härifrån det kommer käkas kalorier. Här kommer det. Oh, vad mysig brasa där. Verkligen. Vad är det jag ser? Den är fejk va? Ja, den är jättefejk men den är varm. Oh, det är varmt där. Den är varm. Nice. Det är liksom en hybrid. Hejdå. Toa. Här kan man. Där var det varmt. Här var det blött också, det ringde ut vatten. Ja, det ringde ut vatten där, det är bra. Ja, vad fan fan. Här har vi något rum här. Kolla det här, liksom. Det här är åskar. Här var den. Kolla. Ja, men det här var ingen dålig. Ja, men det här är bra. Ja, mysigt. Nu har man blivit van att sova med hela inget här. Ja, jag tar en säng i det här rummet. Krämmer ihop alla här, liksom. Det var ett bra boende, det vill jag säga. Vi har varit inte prankade, jättekul, tack för det. Nice. Jättenice! Det är så. Vi har inte tränat på hela veckan. Det är söndag idag.
Och vi har bara käkat massa kalorier och äckliga grejer varje dag liksom. Inte tränat skit, jag är inte van vid det här. Vi kommer att trampa i vatten här, men det är lugnt. Nej, så vi tänkte då gymma nu för första gången. Och folk har skrivit det som fan, bara okej, Trampe, skitkul att ni är i New York och så vidare och käkar massa gott och sådär. Men hoppas fan ni tränar också. Och jag bara, ja, det är klart vi tränar liksom såhär. Vi har inte tränat skit, så vi är på väg till ett gym just nu. Jag hoppas det är öppet, klockan är 8. Och det är söndag, så det är så här. Jag vet inte, det stod att det var 24-7, men jag är rädd att det ska vara obemannat. Men vi drar lite kollar, det har varit nice som fan att pumpa lite. Och imorgon är den stora dagen. Så jag liksom ska käka kalorier. Så ja, inte fan alltså, det hade varit nice att bara få in ett pass och få lite träningsverk. Och alla kalorier man käkar, de lägger sig på rätt ställen liksom. Det är det som händer! Välkommen till New York! Woho! Bye, for today. Can we train tomorrow as well? It's 1 hour, whatever hour we use. It's not 24 hours. Gymmet säger om 40 minuter, det kostar $25 per skalle att träna. Känns ju inte jättevärt. Vi vill dra hit, för det är ett coolt gym. Men vi sparar det tills imorgon tänker jag, då drar vi hit och tränar. Så kanske kolla vidare om det finns i närheten och kika där. Vi vill bara köra ett litet lallpass idag typ. Det vill, eller vad sa vi, Joppe? Lite bickor typ, eller vad var tanken? Ja, men lite back and buy liksom. Ja. Back and buy, men halvlalligt liksom tänker jag. Men jag kan kolla om det finns något annat gym i närheten. Eller så skiter vi totalt i gym då, och så drar vi till KFC som ligger precis här. Det lät nice. Fan!